Hej alla! Jag skulle vilja berätta för er varför jag är förtjust i svenska. Jag har ryska som modersmål, kan prata engelska och svenska flytande och har till och med studerat kinesiska och portugisiska på egen hand. Men svenska är ett speciellt språk för mig. Först låter det absolut underbart, så milt och trevligt. De flesta utlänningar säger att svenskan låter som en blandning av engelska, tyska och franska. Kanske har det något att göra med dessa språk. Sen svenskan påminner med ryska en del, eftersom i svenskan kan orden hoppa liksom bak och fram som i ryskan. Det gör de inte i engelskan. Sen det finns vissa uttryck som man kan se på ryska, men det kan man inte på engelska. Till exempel как мы говорим совестничество. Så på svenskan säger man att ha dåligt samvete. På engelska gör man inte det. På engelska säger man to feel bad about something. Sen på ryska kan man säga привыкнуть, отвыкнуть. På svenska ska det vara att vänja sig vid något och att vänja sig av något. På engelska kan man bara säga att vänja sig vid något, to get used to something. Sen prepositioner är mycket intressanta i svenskan. Det finns phrasal verbs, partikelverb, i engelskan också. De är också mycket viktiga, men på svenskan är det något annorlunda. Partikelverb finns det som att komma på något, att råka ut illa för, att stå ut, att hålla med och så vidare. Men på svenska prepositioner påminner mig lite de ryska prepositionerna, eftersom det är annorlunda än i engelskan. Till exempel att gå någon på nerverna. Det kan man inte tänka sig, va? Sen att vara kall om fötterna. Att rusta till håret. Att skaka på huvudet. En tjej på 18 år. Det kan man inte gissa. Det måste man känna. Det måste man lägga till märke till. Det är väldigt intressant, tycker jag. Vad mer om svenskan? Ja, det finns vissa ord som man kan lägga till andra ord för att göra dem starkare. Till exempel toppenbra, kanonbra, som är jättebra, asfull, dökär. Det är väldigt intressant. Det gör språket inte mer flytande, utan det finns mer liv i språket om den är så här flexibel. Sen det finns ord som man kan lägga till efter ordet. Till exempel att komma ikapp med något, eller att komma ihåg, att slå ihjäl något. Det finns inte i engelskan. Det kanske är också partikelverb, men det tycker jag är något särskilt om svenskan. Vad mer? Ja, engelskan och svenskan har ganska mycket gemensamt. Men svenskan känns som ett äldre språk, skulle jag säga. Det tycker jag är underbart.